Vid gränsdragningen mellan två av världens största och mäktigaste länder i Kanada och USA återfinns också en av jordens mest kända grupp om tre vattenfall. Niagarafallen. Tvillingstaden Niagara Falls representerar de nordligaste delarna i den amerikanska delstaten New York. Och på andra sidan Niagarafloden svarar staden för den södra gränsen i kanadensiska Ontario. Det är också på den här sidan som det enklast går att njuta av det största av de tre fallen. Den 790 meter långa och 50 meter höga U-formade kanten är bakgrunden till namnet Heskofallen, även känd som de kanadensiska fallen. De stora vattenmängderna kommer från Erie-sjön som via Niagarafloden också störtar ner på USA:s sida. Precis till höger i bild syns de mindre brudslöjefallen. Resten är det som kallas de amerikanska fallen. Runt 30 miljoner människor strömmar årligen till de bägge sidorna av gränsen för att beskåda detta naturfenomen. Varje sekund forsar 2,500 ton vatten ner genom Niagarafallen, innan mängderna slutligen flyter ihop med Ontario-sjön.